Fotboll är fantastiskt. Det är mål, det är känslor, det är dramatik och det är spänning. Inom Smålandsfotbollen är det ett par saker som är självklart. För det första, att du som spelare respekterar dina motspelare, domaren och ledarna. För det andra, att du som ledare agerar på ett föredömligt sätt gentemot domaren, motspelarna och alla ledare. Och sedan är det som vanligt. Det är domaren som dömer och domsluten ska respekteras. Även om, för det vet vi, en del domslut väcker ofta känslor. Sen är det jätteroligt om publiken hejar fram sitt lag. Jag tycker själv att det är ännu roligare om det görs på ett schysst sätt och med ett vårdat språk. Okej? Då kör vi.